Hej! Vet du att man kan skriva med rösten? Det kan vara ett bra alternativ om man har en elev som tycker det är jobbigt att använda tangentbordet för att skriva. Jag ska visa dig hur. Jag går upp på verktyg och väljer röstinmatning. Då får jag den här micken. Jag startar den och berättar vad jag vill att datorn ska skriva. Vi ska se hur det funkar. Jag gillar att gå i skolan. På rasterna brukar jag spela king eller fotboll. Det är alltid många barn ute på rasten och vi har rastvärdar som har gula västar på sig. Så om det blir något bekymmer så säger man bara till dem. När jag är nöjd stoppar jag på mikrofonen och då har det blivit den här texten. Som ni ser så gör den inga skiljetecken. Och det kanske inte alltid blir helt rätt, men jag får ner en text av det jag berättar. Visst är det häftigt, det här med röstigenkänning och taligenkänning och att spela in sin text. Testa gärna. Hej då!